han här borta. Var är gubben? Alltså, jag fattar inte det här. Här försöker man ordna med ett trevligt plundringståg för er skull. Och vad gör ni? Jo, låter den enda människa som kan avslöja oss fly! Det var inte vi. Han måste ju ha flyttat sig själv. Verkligen. Drottning Ada, är det du? Skit till kungen, det är mig du vill ha. Vad gör du? Försiktigt. Jag hade gjort det förut. Rymna. Vet du vad jag drömde? Nej, vadå? Berätta honom! Rätt. Några fler frågor? Jag har en. Ja, Runar. Om man håller för näsan och öronen när man nyser, spräng skallen då. Ja, men i ditt fall skulle man inte märka någon skillnad. Och ni, hit med stålarna! Spruta skallar! Ja, precis. Och göka med allt som rör sig. Helst tjejer. Alltså grabbar, hjälp till här nu. Vi måste komma på ett sätt att tjäna pengar. Någonting som är bättre än rövhalts tuppfäktning. Jag vet. Tuppfäktning? Ja. Du min bästa man, jag vill att du lika snabbt som Odens rännskita letar rätt på gubben innan han är i challa. Ah! Runar, du är min näst bästa man. Jaså? Gör mig inte besviken. Nej! Haldan! Då går vi. Ja, vi har ju tyke! Är tyken tupp? Lyssna på mig nu grabbar. Tyke kan slå... Hjärtligt välkomna till Midgårds stora fightfest! Mitt namn är Runar, jag kommer att vara er värd här idag. Innan vi kör igång fighten skulle jag vilja be alla brudar med stora pattar och vänta på mig borta vid Stia, så syns vi efter matchen. Jag kan be dem med halvstora pattar komma också. Kör igång fighten, pittjärna! Absolut. Vi är hjärtligt välkomna till den här finalfighten. Kul att se att vi har ett par pattar här även idag. Ja, men grabbar, lägg av. Vi har ju lovat. Skärp er nu. Ja, bra. Trodde ni att ni kunde lura rummet, va? Ja, men vi sover nu. Det går med det här. Torstutte! Det var nära ögat. Tack ska du ha, tycke. Ingen orsak. Frillan behöver inte vara orolig. Tyke har fått i uppdrag av Lisnor att vakta Frillan. Och Tyke sviker aldrig. Åh, vad gullig du är, Tyke.